Ännu en kväll, natt och morgon är till ända. Även om decibelmätaren säkert har slagit över på rött ett antal gånger så kommer det här att bli en hårdrocknatt att minnas. Bara för att vi tystnar nu så kommer inte hårdrocken att tystna. Tack för att ni har varit med oss. Vi ses.